Ja, jag säger att eftersom att vi inte har haft utläggna och hemkomna så tackar jag lyckas och vi kan tacka och alltså jag vet det kanske att Israel blev ett kongarrike. Saul David kongar som Salomon kongar och attna Salomon kong. Så är det här, hur ska bli kongar attna Salomon? Och visst att jag kan få det att skifta slide det första. Det som händer är att Rehoboam han är son Salomon, han ska bli kongar och han tar tøyma de fleste ikke til at han først spiller gamle, hvordan skal jeg styre, tar seg, ja, gjør det som lettere følge, så får han spiller unge radioene, tar seg, nei, det skal være strengere enn papp, og så oppåt morskatt. Og så er det tøtjo at han 12-18 nokta. Så jeg var skatt, vi løser, simpelt. Og til stavnet sitt ekne rydtje, Israels rydtje, og mun til Juda rydtje. Det er først 4-4-2. Och till här som tar vi komma fram efter så blev vi via snacka om Juda och det kommer härifrån det var faktiskt bara Juda 8 och så kommer Benjamins 8 på östen. Och så är det här kvarter med Levitan i nekra levitska attafalsen runt och så efter och en pastra Simon 19 och snö och pastra men i huvudsak var det Juda och Benjamin som stannar Juda röjtjätlan som var efter. Här som Jerusalem var huvudstad och här som Rehoboam var konung. Tog det allt två. Och också bara få att han sammanhängen till det som händer. Det är att Assyria har valt i Assyria är största riket som är här som det var nekrujer katska riket så är men så heter det så kallade assyrierna som kom till valde som var här som iraker där och tog nekvalt och tar för att stävi Israels folk. Han kom och tog Israels rike och för faktiskt stävi rika folk från här tog det simpelt. Det var en taktik som de brukade nekvasta. Och sände andra folk in här. Är det från riket simpelt tog och flytta folk åter fram. För att det skulle göra uppröster. Men tar det inte vi Juda rike, de här fick fri, och det var en allians och de betalade det som de skulle betala och så gör. De betalade skatt till Assyria, det blir inte bortfått det. Men så blir Assyria vikare och Babylon till ett annat rike, andra folk, tar bra stärskare och kunde kanske så Juda attackar över. Och här nere, som du vet här nere, här har vi det Egyptaland. Och Egyptaland tar Atlas att attacka över. Tar strujas mot Assyrier. Nu så jag tar att nu blir Babylon stärst. Nu slår Egyptaland så samman vi Assyria. Det läser ju just namn. Det får sammanhang vi. Egyptaland slår sig samman vid Assyrien, tar Babylon och vi blir stärst. Men Babylon vinner likaväl. Och lejaren i babylonska riket som tar vunnit av egyptiska och assyriska herren som har slått sig samman med babylonaren. Det är Nebukadnesar. Och han är han som fer av steg vid Judafolk. Till Juda, det har skjuttat till att Babylon tar upp till skatt till Assyria och att du fick ta fri för Assyria. Inte mycket så. Nu så att Babylonare vi blir stärst. Och så också var skatt. Vi måste farao i Egyptalandet samman med syriska herren och mot babylonare. Tar satsa här och tar kixar för att babylonarna vinner. Och tar här och så tar för fri för babylonare och tar kommer babylonarna och föra steg vid Israel och till utläggt som börjar 554 Krist. Och det är fler utläggt 555 och 5 så var det några trätt och 520 fors och 502 fors. Det är lätt att trycka. Och Israels folk vill tidigt att stå och drassa alla vägen till Babylon som är mellan Eufrat och Tigris mitt i Irak. Och ta här särskilt studiet öarna gamla som du skriver. Jeremias,
Men det här David profet Daniel Michel vi är sjön han en av dem som vi teaching först att de först en av de första som vi knäste där från Shelfhems för Krist. Men Babylon är inte samma som Assyria att det går andra folk in. Det var så att det för inte och runt att få andra folk att komma in och juta. Det var bara näck för folk juta. Så som folk var efter, näck folk var efter. Men det var näck som var teaching till och sälja till som högt standard var teaching till Babylon. Jag tar mig juta. Men så hände näcka. Hatta var i 550 någon 540 för Krist. Så några sätten en trusar sätten. Så hände näcka intressant. Och så vet och det är att jag ska bara skifta slide en från rätt. Så så att det är så kvar Israel och Babylon till mitten har på online som det var. Så är ett annat folkastle som heter perser. Det kallar sig faktiskt iraner. Av allt det görs det. För iraner, alltså Iran, eller arier, till år Iran, namn Iran är gammalt. Det kommer alltså snarare det kallas det här. Och det var medar och perser som jag ska läsa om i gamla som heter. Och här och hvis du läser i Isaiah skriver och läser kongaböckerna krönikaböckerna så läser det om Kyros. Och han läser det om i Isaiah sälja. Och Kyros är stor. Han var den mest intressanta konkurrens som hur är man kan läsa om. Och han börjar vid att han vann av Babylonarna som hade vunnit av Assyrierna. Han vann av Lydia som det så kallat typ Torskalandet och Apartia som är helt häsmöjen. Och att enda vann han Egyptaland i Östern. Hvis det har sett 300 den filmen. Ta det med det persiska rike som grekar skyast möter. Her som er en gakna lagt heim nåns. Det som er interessant vi å lese i gamla testamentet, det er at kjøtt som han kommer til valgte og teker ivor fra Babylon, så sier han i Israel at de skal slippe heim. Nei, ikke Israel, men han sier vi Juda, feltsen i Juda, det som var kommet ur Juda, hvis vi leser Nehemias vær, han var skattjære til kanskje noen, til Kyros stør, og murarna är fallna ner. Babyloner hade skratt murarna ner. Och han säger för inte vad ska det skulle på hem. Man gav dem något. Gav dem på purpata. Färdigt bara efter här. Och han gjorde det här inte bara i Israel, han gjorde det med rika folk. Rika folkaslam som skulle på hem. Och det här alltså här till och det bygga templet. Som läser om Esra, styrs upp i templet, men ordentligt folk var emot det. Jag kände att det var nekva män som var ordentligt emot det. Och tar det som att det var Samaribekvar, som var ju komna här. Det är blandade folkasläge som var just med komna för att jag att Assyrierna att det tjejen rätt landa för Krist hade gjort allt det och sett nytt folk in här. Nu kommer så judamän knappt åter och skulle bygga Jerusalem allt det här. Hade någon också om det att vi läser om tar 12 fink först öke. Läs om det här Josva. Kan bli det är? Tar jag inte om det här kommer något. Kan bli det? Det kvar vi utlagt. Det blir drin utlagt och säger på kongarutna. 28 2 Ta på rutan drin utlagt. Rutar onka Israel och det rutar onka shiba jätter. Det var veck. Det folk hade stått veck. Kvar det att var är personligen men det har onka shiba på samma sätt att allt upp geografiskt. Så det kvar. Ett undantag är kanske levittar. De tar högt en bestämda roll, religiösa roll i synagogen svart. Ett annat som är intressant som hänt, och vi sitter läser något som hänt, så har vi synagoger. Smäckfulla synagogen, alla sann, Galilea, Juta. Kan kommer det ifrån? Det är för att templet var lagt i utlägg. Det här blir östen i utlägg, att det här blir samla. Finna på regler. Vi har inte tempel, hur ska vi göra? Ja, vi måste ha små församlingar. Och det är synagoga till grikst, och det är mest församling.
Det arabiska, nej, inte det hebreiska ordet är Knesset. Och det som vad ska vi det till kungsmötet att israeliska parlamentet det är Knesset. Som är församling och till årets synagoga mer inte. Samkomma faktiskt. Resten av mest. Så där blir jag samkomma att möta stan. Och det här synagogestrukturen kommer från och som är ju alltid gör vi hos akara samkomstrukturer i Kibar, right? Jag möter såna för vikna och här är fonter och allt möjligt. Man kommer samman och synja samman till helt att från Jötskontoren, helt att från synagogkontoren. Men det kommer att nu släpper det inte kong som det heter år. Alltså kongarna som det heter år, ne? Nu är det bara präster i templen här i Juta. Det vill säga att när själva Nehemias så är det här byggt templet och kunde tillbe Gud, men har inte en kong, har inte självstyr. Det satt ett kärland under Persia, under Persia kongen. Persia tar färdas och gång och tar läggas allt Egyptland under sig. Och vad är det nästa som så perserna som skulle göra? Att det har knickva Egyptland i farao. Ja, så tackar vi Egypten, så tackar vi Grekland. Och det här är en problem. Tar det själv också om hur väl fyra sparsta män var och vi till Bardia. Tar det själv också om hur väl Atener var fyra i Showbardia. Och det var faktiskt. Man träckar sig att. Och så kommer Hinduite. En McDonald. Alexander. Du har alltså Israel. Du har en prästastat. Du brukar templet och det är templen. Och där rönnar för att till vi avsamon till hålla sig låna, göra på självtänk på gamla matar som man kan. Men det är inte nätt till att allt är så jävla brött och söka utlägg. Det tåsa större normal. Skrifterna i det gamla braiskon, nu tåsa det arameiskt, mal som det finns från perser. Nej, från babylonaren. Och allt är så jävla annorlunda. Men så läser Nehemias, det här vet här haltas till, haltas ett låna. Och utläggningen ger oss till att vara jöte blir öne kristalliserade om till ritualen och till gudströna. Och det räcker som så väl. Det här är inte politiskt självstyre, men det räcker som så väl och här som så frier. Men så kommer Alexander i Stors. Alexander, han är från Makedonia, som till så att det skriver här på om för Grekland, Makedonia, han är härifrån. Han var sonor Filip, Annar, som var konkur Makedonia. Första Alexander gör att han lägger Grekland under sig. Och så får han vid sin makedonska grekiska herre, Estretch. Och så blir han bara sörda allt sånt. Vinner bara det. Och vi kan gott inte köpa dem. Bara det. Och nu är vi mitt i hans perioden. Vi kallar han att det är 410 årene. Det är ett ölja. Det är protestantiskt. Det är ett höjde som protestanter. Det som uppfunnet. Protestanter har uppfunnet. Men jag hade brudskapet. Han tar vi inte ha alltså mittlem sådana som profeten Malakias som är kyrka 424 Krist och tar ju hans döjbare till öjemärsningar. Men hon var ofta, det var östen kallat han tøyen vi till nästa templen, alltså det vill säga från det bygga templet, från Nehemias bygga templet fram till Aralfjärs tar templet lagt i öje. Jötar kallat ofta förtätt här perioden, alltså perioden vi till nästa templen. Omkylda Esra, sen för jag bygga templet, det har ofta kallat för perioden. Till att hon är tionde på tammatan, men här är redan skriva. Josefus skriver en rikvå, vi tar makabeiska böcknar, vi tar jag läser apokryfen, så står här makabeiska böcknar, så sen det förklarar om att här, det kom jag till.
Hvis du skifter slide. Hatt her. Hatt han mekna Alexander. På tutjar. Hvordan jeg har tilfunnet på skjorten som tutjar nå? Det en sagt om Alexander, det var sagt om Alexander, det var skrivet om Alexander at han grät till inte land för efter eller inte. Det passar inte så kört men så som man uppfattar i hemmen att det kände hemmen. Hetta mekna han på 20 år. Och så døde han. Det som Alexander atleie. Det var att få griska mentan att bli hemsmentan. Men det som interessant, han kommer til Jerusalem. Vet du hva han gjør han kommer til Jerusalem? Han teker Israelsrykje. Og men husk om at det står heilig Israelsrykje, eller Judarykje, precis Israelsrykje, men Judarykje. Det er ikke viktig. Det er slett ikke viktig. Det er bare plasseret. Det er avvist til Egyptaland. Det er ikke annet. Men han kommer til Jerusalem. Så sier han, tid er velkommen på. Du skal få fri. Og han sier at de skulle få ha tikkere sikre. Nei, tikkere, altså, sier at de skulle ha fri. Så det var ikke at han lette ha sånn atrunna av fri og hva det skal være. Og i atlesin røyken. Han også sier at dette kan gjøre et størst hellenistisk røyke. Hvis vi da kjenner ordet hellenisma, det av griskon, etter Grikaland Hellas, og hellenisma, det som man kallar det er griskgjering, eller griskheit. Hvis jeg bruker ordet hellenisma, og jeg det, så er det et mening til at tingene skulle være grikst. Grisk mentan og så videre. Men Alexander, han dør. Er sjuko? Hva gjør man så? Han har ikke bad. Vet du hva det kriver? Hva kanskje vet? Ja? Ja, det var delt opp 4. Tar deila rydde opp i 4. Hvis først øyne slide ned, og det er bare til det som irriterende. Jeg prøver 8 av 3, vi kan komme opp av 3. 8 av 3 ned, så er det. Han dør, så er det bare på 4. Det var Ptolemeiska rydde, her som Egyptaland var, der som Egyptalandet, og det var Seleukiska rydde her, ok? Det er akkurat nekta største, rønt geografisk, og så er det 2 oppi her vi Grikaland. Hvis først 8 opp av 3 veien, etter. Kjelten tås om Syria, og ta manna der vi ta Seleukiska rydde, og ta øyte Seleukiska rydde til at det generalen som avtaker han Seleukus. Ok? Det er bare for at jeg tar greier, at jeg tås om Seleukiska rydde, og ta kjelten gjør det, og ta bruk ordet Syria, så mener det det samme, det er et grikst rydde, et hellenistisk rydde, som var den ene generalen Seleukus i uttakta rydde. Ptolemeiska rydde, det er det samme som Egyptland. Har vi tås om Egyptland nå, hese bjøtene, så snakker vi ikke om fara og sånt. Da tås vi om et grikst Egyptland. Og den grikste løyeren er Ptolemeus. Det tror jeg det er Ptolemeiska rydde. Ok, bare så vi har how det grøft. Så det kjenner hodtøsjen. Jeg kan godt, fra nå av ta EFRS i Egyptaland, så mener vi ta griska Egyptalandet som Ptolemeus generalen arvar fra Alexander, og ta jeg nevner Syria, så er det ta griska rydde som Seleukus arvar til Tefari Krutschman kornør. Og så kom vi til her foran skjøttene. Prøv for å nyre etter som det var. Og jeg kan nå blir stru i mittelen Egyptaland og Syria. Vi kallar det Syria til tedja i kjeltene. Ok? Jeg kan nå hver Israel, det som vi kallar Israel, Juda, mitt av frontlinjene. Det her problemet kommer fra. Hvis det er lige her omstand, ja, så er det ikke veldig interessant. Men av og til det ligger akkurat som det gjør,
så det mitt i råkan alla tøyne. Det som henter at Juda blir grønnslandet, og først for Egyptaland, noe som reier at det kommer på i Egyptaland, og til leie til å få fri til at ha sin atrunna hva det skal være, tar sett og tas som var høvesprester i tempelen, han slapp av å være leier i Egyptaland, nei, i Juda, og bare så lunsjen har betalt skatt til Egyptaland, så var alt leier, så slapp det å være her på en. Så hendte ikke han til at så tenker jeg ikke øvekta minneslig, men så er det en høvesprester som heter Onias Annar, han noktar å betale skatt til Egyptaland, og det mest til at han setter en guvernør inn, setter en annan mann inn i styra, setter han inn fra Egyptaland i styra. Og det er ikke så til at hellenismen, den griske avskan blir ordentlig stersk, og i Juda Ridge. Men, så kommer Syria og blir sterskere, og tar teka Juda. Det gjør det 198. I 198 fyrir Krist. En som kallas Antiochus 3. Og nu blir det opp at morra grikst i Israel. Morra grikst. Og det som henter at grikkar, nei, at skal vi bare kalle det israeler, men kalle det jøter, så sier jøter, at det blir også populært å være grisker, at det også er grikst. Og i Jerusalem sier du at det er liksom en rørsla, hvis vi kan kalle det en flokker, som er pro-grisker, for griskere mentan, til å ta undervis syrisk og større. Og akkurat i hans perioden her på at Syria er ute i 188, så er det en høvesprester som heter Onias 3, og han er ikke såleis. Han sier nei, vi må stande med utresten her og verja jødisk vera. Men det er faktisk nokså oppopplist i middelfalt. Inntil i 105 år fyrir Krist. Det er viktig der. Ta kjemur en maver som heter Antiochus til valgt. Prøv slide. Vi må høre opp etter. Hatta navnet er viktig å minnast. Antiochus Epiphanes. Han er leier i Syria. Altså han er den nødje konkurren i sin griska syriska røyden. Og han sier at alt skal være grikst. Vi skulle ha grikstalande bojer, griska sier. Og hvis nere Onias 3, som er høvesprester, det er ikke godt til honom. Han er høvesprester, han sier vi skulle være jødisk kvir. Men så er en annan maur, i Juda, som fer til Antiochus og sier til at hvis du sitter med, han er Jason, hvis du sitter med til høvesprest, det er mer det her. Hvis du sitter med til høvesprest, så er jeg ordentlig pro-grisker, så er jeg ordentlig fyrtikon syrisk og større, og så er. Og til fint, sier Antiochus, Jason, han vil setter som høvesprester. Han tenker rundt på grisk og sier, han lekker han ikke i offra. Og så kommer en annan, Menelaus, en annan jøte, han bjør opp at mor. Han bjør en hakre. Han tog sitt med, han vil ikke sitte med til høvesprest. Så var det opp at mor av grikst i Jordan, så ble Menelaus sett til. Og så blir en øylig hellenisme, altså mormor grikst. Og hvis nere Jason, nu er han grån.
Nu för han är uppröst. Han blir kort fra som högsprest och för en uppåt morgon krigsvinnaren högsprest till. Nu blir han inte uppröst. Så nu börjar spekla runt landet. Inte i Jerusalem runt landet så börjar det att bli förnärma, bli irriterad och då blir det att en onökt för det som händer i landet. Att det för äckligt att det judiska världen blir undertryckt. Och så börjar faktiskt en uppröst. Och nu så jag vet att fra tøyene til Esra og Nehemias, så var det sånn at det var en prestasatt, og det var då så kallat skriftlært, som det er så kjenner fra Nødjøsmentet. Og av til at det er sånn jødiske virner undertrykk på tammaten, så blir det organiseras i en mer politisk flokk, eller man organiserer en flokk. Og det er det som øyter Hasidim-Røsland. Hun blir det ned. Og det her er det som undangang Røsland til begge, det som fariserer, og sadukerer kommer fra. Den her Hasidim-Røsland, hun börjar ta i 174 Krist. Hon går högt på att halta låna, halta jødiska syre. Och tillägga som den här en jägg blöver i mitten de som vilja färda den griska vägen, de som vilja färda den jødiska vägen. Då blir hon större. Och sen Antiochus, han lägger mer och mer skatt av Judea. Och det som man kan huxa om nu, det är vi där i 140 för Krist. Och Rom är långt och bliven en viktig spelare i hemmen. Och tar fulla trustes inte för Rom, långt att ta. Och tar brukar pengar till att hålla stärskare och motvis Rom. Och tar lite öniga skatt av Judea. Bra för upphattlade korset som är ett långt grupp jag mig. Jag har bant. Det som händer i 142 för Krist är att Antiochus, snurrsamme syrske konkurren. Han låg bra i Egyptaland. Hit Griskarich. Och det är som så som Etnaes lägger bland om att i 108 trusch och tar vinnaren. Och det, men han tar inte att täcka valde och söka Rom. Det är en romverskor generaler säger värskat. Du ska inte täcka valde fullkomligt, du ska lätta det vara. Och han tar inte. Jag tar vidare hur störst Rom är inte långt att ha. Själv om det släcker var och tar 8 an kjesmena. Men det som han är rens och det är till upprörsar sinna jag följt här akadamarsen jötar som jag ser här Hasidim och det blir såna motstöva motor till griska mentan och att det som Antiochus också är vad är snilt. Det är inte snilt det har sagt upprörsar sinna folk bant här bant marsen här bant. Så det som är för att göra det är för att släppa mig av det. Det som han sätter fyra, det är krösta jödet av nod fullkomliga. Antiochus Epiphanes. Alla jödiska syr blev bannar. Det blev banna att hålla sabbat. Det blev banna vid DRF-synk att omköra. Det blev banna vid DRF-synk att öja kopia och torra in eller Moselo. Och han börjar sätta allt där upp. Alla sådana runt Israel. Höjen allt där. Det var flera dömer om att små dranger blev omskarna. Och det är näka dömer om att dranger omskarna att det blev rävsa vid att mammorna blev krossfästar samman vid dranger. Och för jödarna var det mest som fullkomne ta i Antiochus äntliga röstgött allt där inne ut i allra höjligaste i templen och offra en grus till Jupiter. Och som det. En grus. Offra en till Jupiter in till allra höjligaste. Och som skrofta är.
det som är så intressant att söka till att Hasidim, som jag nämnde i sådana här namnen, så hoppar ner till att det här Hasidim-rörslan, att det blir upp att mer och mer fanatisk. Här är ett döme om att ta i en balkra Hasidim blev avloppner och tar nokt av att börja möte till det var sabbat. Och blir slakt där. Det var sabbat. Så det blir mer och mer extremt. Alla vägar. Det som är så intressant är nu för att här kommer fram mer och mer vånen. Och här börjar verkliga vånen och inte och böner om Messias. Kommer lösa åkerna. Ölen här kommer ta fram här. Och inte bara Hasidim, men också en annan folk. Be till Gud om att sända Messias, om att lösa och prioritet. Det är nog det gravaste och näst undertryckta som Israel har varit upp till ta. Kanske att han intill Götar och lägga Jerusalem. Nej, intill Romer och lägga Jerusalem och göra fjärs. Att det slår inte vara Götar på nära mat. Och det som är så intressant är att det ser ut att bönnar att de blir svära. Tog att det kommer några män som kallas som inte hasmonerar och som får äktnämne makaberar. Skulle vi ta en steg och vi komma till det? Jag ska så att jag bara förklara att det kommer makabera operation. Det kommer gott.